Ja, okej, Erik. Förlust efter förlängning. 2-1. Kommentar på det? Nej, men det offensiva spelet. Sätter vi de chanserna vi skapar så vinner vi ordinarie tid. Det är ju stort av laget att göra comeback och få det till lika. Sen så konstig utvisning vi blir drabbade av. Och sen ja, så gör de mål. Så, men offensiven måste bli bättre. Det är ingen snack om saker. Hur kommer det sig att man inte vaknar tidigare än vad man gör? Så fråga. Det kan vara... Det är kval, alla vet vad som står på spel. Men vi alla i laget, det är inte varje dag vi spelar såna här matcher heller. Utan liksom det är allt på en gång och det är klart det gäller att vara beredd. Så, ja. Hur viktig var den här poängen trots allt då? Ja, men extremt viktig. Nu har vi ju en rolig match mot Tjeckien här i övermorgon och sen lördag mot tyskarna. Så att, jag menar, nu är vi med i racet.